Tja allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett eller förstått på titeln och thumbnailen så ska vi tippa omgång dos. Men innan det så ska vi ta en titt på hur det gick i mitt fantasy. Och vi ser på skärmen nu hur det gick. Yes, vi återkommer till vad jag tänker till kommande omgång. Omgång 2 startar i morgon klockan 15.00 med matchen Sundsvall-Hammarby. En otroligt intressant match om jag får säga vad jag tycker om den. Sundsvall som jag ändå tyckte gjorde en tapper insats emot Sirius borta, men till slut så var det Sirius som drog längst att slå den matchen med ett sent avgörande mål från Christian Kouakou. Vad jag har förstått det som så var Bayerns vinst inte jättesjälvklar. Det var svagheter i deras spel och det blev 2-1 i slutet matchen med målskyttar Gustav Ludvigsson och en Svedberg som kom in i sent i matchen och fick göra ett mål som till slut blev väldigt avgörande då Helsingborg får in en reducering i slutet av matchen. Jag har ju varit lite inne på att Bayern kommer vara livsfarliga på hemmaplan och lite svagare på bortaplan. Nu är det ju dock ett plast man kör på borta i Sundsvall, så det kommer ju att göra att det blir en lite roligare match för Bayern såklart. De är lite bättre på plast och de hanterar det mycket bättre. De får till sitt spel och de är mer vana på det, vilket vi alla känner till. Så jag tror inte det kommer vara någon jättesvårighet i den här matchen för Bayern ändå. De släpper alla fall in ett mål, för det är Bayern vi snackar om. De gör dock 3, så 3-1 kommer det att bli till Hammarby Bayern. Jag känner att vi skippar målskyttar, det känns bara jätteonödigt. Vill ni att vi ska göra det så får ni gärna kommentera det, men jag kommer skippa det i dagens video i alla fall. Imorgon spelas också en till match, vilket är Degerfors emot BK Häcken. Båda de här fick ju en, ja men jag tycker ändå Degerfors gjorde en bra insats mot Djurgården. Förtjänar väl kanske att få med sig ett kryss där om man ska se på chanserna som hamnar på stolpen och ribban och lite sådär. Så det var ju lite otur man hade, men i slutet av dagen så tycker jag ändå att Djurgården hade mer av spelet och sådär. Så man kanske inte skulle få med ett kryss eller vinst, men ni fattar att man gjorde i alla fall en bra insats och kanske skulle få in ett mål mycket tidigare i matchen än vad man fick till slut. Häcken vet vi alla hur den matchen gick och hur bra start de fick på den här säsongen. Nu åker man till Degerfors, Stora Valla, och jag tror att man kommer få svårigheter där. Degerfors kommer nog som med Bayern att vara starkast på hemmaplan, vilket många lag är såklart. Men jag tror att Bayern, Degerfors och AIK framförallt är väl tre lag som verkligen är annorlunda på hemmaplan jämfört med bortaplan. Så jag tror att Häcken kommer få lite svårigheter här mot Degerfors. Känns som att de har ett väldigt fint lag på många plan, men Häcken har väldigt fin offensiv. Degerfors tycker inte jag håller defensivt faktiskt längre. Med Ekrot-tappet tycker jag man har tappat den där viktiga rollen där. Men Häcken, ja, de såg intressant ut mot AIK också. De har någonting, de har ett spel helt enkelt, vilket är rimligt. Det är ju på gräs den här matchen kommer spelas, vilket är till Häckens nackdel. Vi säger att det blir 1-1 här bara. 1-1. På söndag har vi 4 matcher som ska spelas. Vi har 2:15:00. Vi kan börja med den första som kommer att vara Helsingborg emot Göteborg. Och jag såg inte matchen mellan Bayern och Helsingborg, men vad jag förstod det som så var Helsingborg inte jättedåliga. Man hade ändå lite spel och sådär. Man har intressanta spelare. Jag tycker att man känns också väldigt stabila. Eller stabila, man har ganska bra tryck. Eller stöd, rättare sagt, tryck vet jag fan. Men stöd har man i alla fall på Helsingborgs Olympia Arena. Så jag tror att det kommer hjälpa. Samtidigt så har Göteborg också ett fint stöd ner. Blir det va? Helsingborg, Göteborg, Helsingborg. Nej, Göteborg, Helsingborg. Upp, ja, upp. Upp blir det ju, för fan. Göteborg vann ju premiären mot Värnamo med 2-1. Och Berg storspelade där. Kommer han göra det i den här matchen också? Troligtvis, troligtvis. Den här matchen spelas också på gräs, vilket är Göteborg ganska skickliga på ändå. Man har ju hybridgräs, om jag inte misstår mig, på gamla Ullevi, nya Ullevi eller fan det. Men jag tror i alla fall på en liten skräll här, kanske man får säga, faktiskt. Jag tror att Helsingborg kommer vinna denna matchen med 2-1. Jag vet inte varför, men det känns som att Helsingborg kommer att börja starkt på sin hemmaplan. Så 2-1 tror jag faktiskt att det blir det här till Helsingborg. Sen har vi alltså Varberg emot Kalmar. Båda de här lagen var med om 1-0 matcher. Varberg vann med 1-0 borta mot Norrköping och Kalmar förlorade 1-0 hemma mot Malmö. Det var en tung förlust man åkte på i Kalmar mot Malmö. Jag tycker att man var det bättre laget stundtals, men man kom liksom aldrig till de där chanserna. Lyckas man komma till chanserna den här gången och lyckas hålla det här spelet som man hade stundtals mot Malmö, så tror jag absolut man kan göra hål på Varberg ganska tidigt i matchen. Och med defensiven kan man också spela väldigt bra där, och de har väldigt fin kontringsspel också i Kalmar. Så jag tror alltså att det blir
blir det lite som jag säger där, att man gör ett tidigt mål, det blir lite Varberg, lite Varbergs tryck, men en kontring avgör den här matchen. Så 2-0 tror jag att Kalmar vinner med faktiskt. Sen har vi då AIK emot Norrköping. Båda de här var med om förlust i premiäromgången. Man får väl ändå säga att Häcken borta är ju en tuff match såklart. Norrköping hade ju Varberg hemma, vilket är en match man bör ta om man vill hamna i övre skiftet av tabellen. Absolut. Jag tror ändå att AIK, alltså det är två lag som är väldigt revanschsugna här. Det är två lag som känner varandra ganska bra. Det känns som att AIK har haft väldigt svårt mot Norrköping efter, ja, sen 2017-2016 där vann man ju 6-0 på hemmaplan, men efter det har det verkligen gått lite ut för det här. Man har, Norrköping faktiskt har plus statistik om jag ska vara ärlig, och det är lite oroväckande inför denna matchen. Om man ska kolla på förra året så är ju grejen lite Marco att på hemmaplan så är man ett helt annat lag. Det visar man förra säsongen när man tar 41 poäng hemma och 18 poäng borta. Det är väldigt stor skillnad när man får till borta spelet lite, och då snackar man om ett lag som kan nå 70 poäng liksom. Sen tror jag också att AIK har de här spelarna som verkligen kommer att bli bättre med tanke på det här, den här besvikelsen som ändå var efter Häcken-matchen. Så tror jag att de här kommer verkligen, de kommer verkligen vilja vara, de är revanschugna, de kommer vara det. Jordan Larsson har kommit, anlänt till klubben nu, nummer 19 får han, mitt gamla nummer när jag spelar fotboll, vilket är kul att se. Så kan han göra debut redan mot sin gamla klubb här på söndag, så jätteroligt. Men jag tvivlar faktiskt på det. Det känns som vi kommer att slänga in han i så fall i matchen om det skulle vara så. Men ja, vi får hoppas att det går vägen. Eller jag får hoppas det, ni andra som inte håller på AIK får väl tro vad fan ni vill. Men jag tror att vi kommer vinna som vi gjorde under förra året med 1-0 här mot Norrköping. Det känns som att vår defensiv kommer att hålla den här matchen till skillnad från förra. 1-0 tror jag AIK vinner med. Fan vad långt snack, men ni fick det där. Varsågod. Mjällby mot Djurgården. Båda de här var med om en vinst i premiären. Mjällbys var väl lite mer utropstecken där när man slår Elfsborg. Djurgården vann ganska väntat mot Degerfors. Var ingen konstighet där, men Mjällby vinsten gjorde mig väldigt chockad, och jag hade faktiskt lite på känn att Mjällby skulle vara ett väldigt fint lag den här säsongen. Sen om de kommer hamna speciellt högt upp i tabellen, det tvivlar jag på. Men ändå, så man har ett intressant lag. Man är bra på hemmaplan på Strandvallen. Man har ett bra spel där tycker jag ändå. Man är bekväma där. Man visar förra säsongen att man är ganska bra defensivt. Eller ganska bra, man är jävligt bra defensivt. Djurgården hade lite svårt mot Mjällby förra säsongen. Det blev 1-0 på bortaplan och 0-0 på hemmaplan. Så man har lite svårighet med Mjällby också. Det känns dock som att Djurgården är lite ett annat lag än vad de var förra säsongen, och att man kommer lyckas få hål lite lättare på Mjällby den här säsongen. Det är det jag tror. Får jag gissa lite vad jag kanske vill djupt inne, så klart att Mjällby skrällar och vinner. Men jag tror väl mest på ett kryss om jag ska vara ärlig. Men jag tror att Djurgården kommer att vinna den här matchen. De gör det med 2-1 tror jag. Så Djurgården vinner med 2-1. Då rullar vi vidare till måndag, där vi har två styckna matcher, också de sista matcherna i omgång 2. Vi kan börja med den lite mindre intressanta, Värnamo mot Sirius. Två lag som ändå visar att de har någonting i allsvenskan att göra. Sirius som vann i premiären, Värnamo som gjorde en bra tappert försök mot Göteborg ändå, får man ändå säga. Jag har ju ingen koll på Värnamo. Jag såg ingen av deras matcher förra säsongen. Jag trodde aldrig de skulle ta sig upp. Och ja, det är väl det jag har att säga om Värnamo. Sen känner jag inte till någon spelare bortsett från Antonsson egentligen och Robin Tihi som utlånad där. Sirius har man ändå ganska bra koll på. De spelar en väldigt intressant fotboll tycker jag. Och som jag sa i min tippningsvideo så känner jag ändå att Sirius kommer vara ett lag här att räkna med fram till sommaren. Sen där tror jag väl att de kommer tappa lite spelare och därmed falla lite. Så jag tror att Sirius tar sin andra vinst här under säsongen och gör det med bravur. 2-0, inte jätte... sjukt egentligen. Sen en av de bästa matcherna, om inte den bästa, är alltså Malmö emot Elfsborg. En otroligt intressant match som vi såklart kommer att reagera på måndag 19.10 står det faktiskt här. Så 19.10 kommer vi reagera på den. Malmö vann premiären, Elfsborg torska i premiären. Alltså Elfsborg, man vet inte med dem. Alltså de kan verkligen ge och ta den här säsongen. De kan vara där uppe och fightas, de kan vara i mitten. En otroligt svårtippad match tycker jag. Det mest självklara är väl att gå på en Malmö-vinst med tanke på att man är hemmaplan, man vann premiären, Elfsborg som torskar mot Mjällby. Ska de åka till Malmö och vinna där? Det tvekar man liksom på. Men kryss har jag ändå lite på tankarna, men jag får väl vara tråkig och säga att det blir en Malmö-vinst i den här matchen. Och att man gör det med, ja, 2-1 blir det va? Det brukar vara ganska jämna matcher här. Det brukar inte sticka iväg till någon av lagen när de här lagen möts. Så jag tror att det blir en väldigt betryggande 2-1-seger. Kommentera jättegärna vad ni tror om matcherna som kommer att spelas här i omgång 2 utav Allsvenskan 2022. Nu ska vi ta en
samtidigt på hur jag troligtvis kommer att ställa upp i fantasy denna omgång. Och jag är lite tvek om jag fortfarande ska göra de här grejerna, för att det känns lite som att jag avslöjar min strategi. Men ja, jag får väl bjuda på det helt enkelt. Här har vi då i alla fall laget som jag troligtvis kommer att ställa upp med. Och Bengtsson gick ut skadad förra matchen. Lite tvek om han kommer komma till start här mot Mjällby. En kapten på Selmani blev ju en lite besvikelse. Han tog ju inga poäng överhuvudtaget. Han körde hela matchen, vilket gör att han fick 2-4 poäng fick jag av min kapten. Det är ju jävla dåligt, och det var väl en stor anledning till att jag fick så låga poäng som jag fick. Jag slänger in, till skillnad från vad jag gjorde förra matchen, slänger jag in Taha Ali från start. Då att han kan göra väldigt bra mot Göteborg. Jag lägger också in Stål med tanke på att jag tror att Mjällby kan hålla nollan mot Djurgården, och där sticker man ut lite. Och skulle nu Mjällby kunna få in en balja, så tror jag att Stål kommer vara inblandad på något ett eller annat sätt. AIK-spelarna var ju inte roliga att ha. Det har ju många sagt också, att man ska passa sig för AIK-spelare, men jag som är AIK-åra har ju svårt att göra det. Jag tycker ändå att Otieno och Larsson är två spelare som kommer vara inblandade i mycket, mycket situationer och mycket lägen. Och det tror jag också man kommer vara här mot Norrköping. Det trodde jag inför Häcken-matchen också, vilket man var, eller Larsson åtminstone var det på sätt och vis. Otieno gjorde en jävligt svag insats, tog 0 poäng då. Men jag kommer fortfarande hålla på min AIK-spelare, och jag hoppas att vi kan få in något mål och Larsson slänger i någon hörna eller får någon frispark eller whatever, och att Otieno kan, ja, det är ju tvek om han ens kommer starta. Björnström kanske tar den platsen istället. Men ja, vi får se lite. Och skulle Otieno inte spela, så slänger, kommer ju Olsson in här, vilket jag tycker ändå håller ganska bra klass. Jag tror att Olsson kan vara med i något Elfsborg-mål om det skulle bli det. Jag kör på Oscar Wendt ändå. Tror väl att Göteborg kan hålla nollan också. Det blir väl lite att antingen vinner Helsingborg eller så vinner Göteborg. Kan bli kryss också såklart, men det känns ändå som att Wendt kommer att vara inblandad i någonting. Om nu Göteborg ska göra något, så kommer han vara där, och han kommer ta frisparkar, för han är grym på det. Och får han in någon balja där, så skulle jag inte tacka nej till det. Så är jag ganska nöjd ändå. Sen har vi ju Rogic och KK borta mot Värnamo. Ganska skönt att ha de två. Jag tror att de kommer kunna göra någonting. Rogic som är en anfallare under Sirius här, han tillsammans med KK, så det är väldigt kul att ha just båda dem faktiskt. Rogic gjorde ju en väldigt fin assist i förra matchen. Förhoppningsvis kan han göra något liknande mot Värnamo. Bänken, ja, jag tror inte Ishak kommer att lyckas göra någonting mot AIK. Jag tror inte att Engblom kommer att göra mål mot Bayern. Och Olsson känner jag väl lite risk att ha när Malmö borta står på schemat. Jag kommer inte göra något byte troligtvis. Jag gillar att ha två byten inför nästa omgång istället, så jag kan tänka ut något lite långsiktigare där istället. Jag håller mig till mitt lag jag har just nu, och förhoppningsvis så blir det mer poäng än förra veckan. Jag brukar säga att över 50 är ändå godkänt, men man vill ju alltid över det såklart. Kommentera jättegärna vad ni rekommenderar för spelare, det skulle vara kul att läsa. Sen har vi också en Discord. Jag har inte varit inne där på jättelänge, jag beklagar för det, jag ska bli mer aktiv där. Men där har vi också ett litet rum för allsvenskan fantasy snack. Så gå jättegärna in till beskrivningen, Discorden hittar ni där. Kika på den och ge lite tips, eller ta tips som någon annan har gett, ni fattar. Så för att tacka så hjärtligt för att kolla på dagens video. Glöm inte att gilla och prenumerera på kanalen, så växer vi snabbare. Och ja, ni. Tack för att ni kollade. Vi hörs imorgon. Ciao.